Välkommen till Aktiespararna och småbolagsdagen här i Stockholm. Vi sänder från Sheraton Hotel och ni kommer att strax att få lyssna till en bolagspresentation utav Promore Pharma, Jonas Ekblom. Mitt namn är Peter Malmström och jag kommer att vara moderator i den frågestund som kommer att följa efter Jonas presentation. Och det går alldeles utmärkt för er åhörare att skicka in era frågor. Så ska jag se till att jag och Jonas diskuterar dem. Hur ni gör det, det kommer en kort instruktion på skärmen under Jonas presentation. Hjärtligt välkomna som sagt. Men jag tycker att vi lämnar ord och bild till Jonas. Hjärtligt välkommen Jonas och varsågod. Tack för den introduktionen Peter. Förmån att få vara här och få kunna berätta lite grann om Promore Pharma. Vi är ett biomedicinskt innovationsbolag som arbetar på att utveckla två stycken nya läkemedel. Det ena är ett läkemedel för att förhindra ärrbildning och det andra är ett läkemedel för att bota svårläkta bensår. I båda de här fallen så rör det sig om läkemedelssubstanser som är kroppsegna peptider. I båda de här fallen så rör det sig om fas 2 nivå på status där vi befinner oss, och i båda de här fallen så handlar det om sjukdomsområden där det idag inte finns några förskrivningsläkemedel. Så vår vision, det är att erbjuda en global lösning för behandling av ärr och kroniska sår. Om man tittar på det område där vi arbetar i, så har Världshälsoorganisationen kategoriserat området trauma som ett superkluster bestående av traumatiska sjukdomar, är sår och amputationer. Och i det här området beräknar man med att det omsätts årligen i storleksordningen 400-450 miljarder amerikanska dollar. Det är alltså en högre sjuk- och hälsovårdskostnad än vad man ser i hela cancerområdet som jämförelse. Trots det så görs det relativt få kliniska studier i det här området, och det görs synnerligen få kliniska studier för utveckling av nya läkemedel. Så det här är en spännande utmaning för ett innovationsbolag som oss som befinner sig i den här sektorn. Om vi tittar lite närmare på de två marknadssegment som vi avser att adressera med våra produkter, så är det två gigantiska marknadsplatser. Om man tittar först på marknaden för olika former av ärrbehandling, alltså produkter för ärrbehandling, så beräknar man att det här är en marknad som motsvarar ungefär 25 miljarder amerikanska dollar i årlig omsättning. Det är allt ifrån vissa typer av kosmetiska produkter till over-the-counter-produkter till ny typ av teknologi som till exempel laserinstrument som används för vissa typer av ärrevision. Vi bedömer att vi har en väldigt stor adresserbar marknad eftersom vårt försöksläkemedel Ensereptid, det finns en biologisk rational till varför det här läkemedlet bör fungera vid många olika typer av vanligt förekommande ärr. Så vi räknar alltså med att det finns 25-30 miljoner procedurer som görs kirurgiskt årligen på de stora traditionella marknaderna, alltså Nordamerika, EU och Japan, där Ensereptid skulle kunna vara en tilläggsbehandling som ger ett ökat behandlingsvärde. Precis på samma sätt så är marknaden för behandling av kroniska sår, alltså produkter för behandling av kroniska sår, nästan lika stor, 20 miljarder amerikanska dollar i omsättning. Vi adresserar den vanligaste typen av svårläkta sår på benen, alltså venösa bensår, venous leg ulcers, VLUs. Och i det segmentet så tror vi att vi har den mest påtagliga behandlingsvärdet hos de patienter som har stora venösa bensår, alltså sår som är större än 10 kvadratcentimeter. Och här räknar vi med att det finns åtminstone 1 miljon patienter på de traditionella marknaderna som har minst ett sår av den storleken. Så också det är förknippat med en stor potentiell adresserbar marknad. Vi jobbar med peptider som är en lite ovanlig klass av läkemedel. Ungefär 10-12% av västvärldens förskrivningsläkemedel är peptider. Peptider ligger någonstans mitt emellan molekylviktsstorleken för de klassiska små perorala substanserna, alltså acetylsalicylsyra, penicillin och så vidare.
Och å andra sidan den typen av läkemedel som har kommit att bli väldigt viktiga för läkemedelsindustrin under de senaste 20-25 åren. Alltså monoklonala antikroppar och terapeutiska proteiner. Peptider ligger mitt emellan och har lite grann av fördelarna från båda de här grupperna. Till exempel så är det så att peptider kan syntetiseras med organkemisk processtillverkning, alltså ungefär på samma sätt som småmolekyler. Det gör det relativt enkelt att tillverka dem. Det är något som kan ta lång tid att utveckla för ett proteinbaserat läkemedel. Och man kan också säga att man har en relativt eller mycket enkel metabolism i kroppen utav peptider. Peptider bryts ner till enkla naturligt förekommande aminosyror. Vi administrerar våra peptider, eller de är ämnade för lokal administration, lokal behandling, och det ger två mycket uppenbara fördelar. Den ena fördelen är att vi vet att de här läkemedlen är biotillgängliga, det vill säga att de når den målvävnad och de målceller där läkemedlet ska utöva sin medicinska effekt. Det är inte alltid att man vet det med säkerhet med andra administrationsformer av läkemedel, men i vårt fall så vet vi det från början, för vi lägger det på rätt plats till att börja med, så att säga. Den andra uppenbara fördelen det är att lokal administration av en liten mängd läkemedel gör att den totala exponeringen av läkemedel blir väldigt låg för patienten. Det är alltså väldigt patientsäkert. Våra peptider är instabila i blodet. Så i den mån den här lilla mängden läkemedel skulle läcka ut i blodet så bryts den omedelbart ner. Vilket gör det att sannolikheten att vi ska råka ut för systemiska biverkningar, alltså biverkningar till exempel på hjärtat, den risken kan vi nästan avskriva i vårt fall. Och det kan man då säga är en traditionellt sett en ganska betydande risk för traditionell läkemedelsutveckling. Jag ska prata lite kort om båda våra program, berätta var vi står och lite grann om bakgrunden. Börjar med vårt R-bildningsprogram där vi nyligen har genomfört en strategisk förändring där vi inriktar det här projektet mot R-bildning på hud. Man kan säga att så gott som all form av R-bildning är kopplat till två principmekanismer. Den ena av dem det är att man får en förkraftigad inflammation där man har en skada eller har gjort ett kirurgiskt snitt. Så ju högre inflammationen är, desto större är sannolikheten att man får ett permanent R. Och man kan säga precis på samma sätt, får man en reducerad eller minskad fibrinolytisk kapacitet så ökar det också sannolikheten för en permanent R-bildning. Fibrinolytisk kapacitet är alltså kroppens eget sätt att ta hand om och föra bort överskottsmaterial och slaggprodukter som har bildats i de tidigare faserna utav en sårläkningsprocess. Man kan säga att R kan manifestera sig på lite olika sätt kliniskt. Får man ett R på huden så kan det bli missprydande, det kan resultera i klåda och så vidare. Får man ett R inne i en vävnad, till exempel en skadad sena, ett område som vi har tittat på tidigare, så kan det resultera i ett R som växer samman med senskidan och man förlorar rörlighet i det skadade fingret. Man kan säga att alldeles oavsett vad den kliniska manifestationen och symptomen är utav R så bedömer man att det är de här två principmekanismerna, alltså ökad inflammation och reducerad fibrinolytisk kapacitet, som är grundorsakerna. Och då är det väldigt elegant att vårt försöksläkemedel slår på just de två mekanismerna. Det här är en naturligt förekommande peptid. Och den här peptiden den är antiinflammatorisk och den är profibrinolytisk. Den stimulerar alltså fibrinolys. Vårt produktkoncept är ett kit som innehåller två sprutor. En spruta med peptidlösningen och en spruta med ett bärarmaterial. I vårt fall är det högviskös hyaluronsyra. Man blandar innehållet av de här sprutorna och applicerar det här en enda gång i samband med det kirurgiska ingreppet. Så det är en engångsbehandling helt enkelt. Också det resulterar ju då i en överlägsen säkerhet av en sån här produkt jämfört med andra administrationsformer. Vi håller på att planera för en fas 2-prövning där vi vill undersöka effekten av en streptid på patienter som får kirurgiska sår. Vi räknar med att ta in 24 friska frivilliga personer i den här studien som vi kallar PHSU05.
Syftet är att utav de här 24 så ska minst 20 genomgå hela studieprotokollet. Studieprotokollet är uppbyggt på så sätt att patienterna kommer att göra 5 eller möjligen 6 besök på kliniken. Det första besöket är ett screeningbesök. Och vid det andra besöket så får de här försökspersonerna 6 stycken små syntetiska sår på överarmarna. Och de här såren kommer att randomiseras till att behandlas med antingen placebo eller ensereptid. Alltså en engångsbehandling. Därefter kommer patienterna att göra ett antal uppföljningsbesök. Där det sista besöket är 3 månader efter kirurgin och behandlingen. Vi räknar med att kunna påbörja rekryteringen in i den här studien under det första kvartalet 2022. Och vi räknar med att det kommer att ta cirka 5-6 månader från det att första patienten har fått sin första behandling till att den sista patienten har gjort sitt sista besök. Så vår plan är att kunna avsluta studien under det tredje kvartalet 2022. Kort då, vägen framåt för ensereptid. Så kan man säga att vårt huvudengagemang är att genomföra en klinisk fas 2-studie som vi påbörjar och avslutar under nästa år. I det här projektet vill vi också göra en detaljplanering över alla steg som vi bedömer kommer att behövas fram till marknadslansering. Och för det tredje så kontinuerligt söker vi för strategiska partnerskap i det här projektet och vi kommer särskilt att sondera möjligheten att hitta ett partnerskap för användningen av den här substansen vid handkirurgi, ett område där vi tidigare har haft ett intresse. Jag ska växla över och prata lite grann om vårt arbete med kroniska sår, ropocamptid. Ropocamptid är också en kroppsegen peptid. Det är en peptid som har multipla funktioner, biologiska mekanismer. Peptiden är antimikrobiell. Den alltså avdödar svamp och bakterier. Peptiden är angiogen. Det innebär att den stimulerar bildningen av blodkärl. Så applicerar man den på hud eller i ett sår så ökar man bildningen av nya blodkärl. Det är till exempel så att man ganska ofta ser i de kliniska studier som vi har gjort att patienternas sår börjar blöda när man börjar tillsätta ropocamptid. Något som behandlande läkare ser som en positiv signal. Kanske viktigast är att ropocamptid stimulerar migrationen av basala keratinocyter, alltså en celltyp som är viktig för sårförslutningen. I ett akut sår så ökar nivåerna av LL37, som den endogena peptiden heter, ökar väldigt snabbt inom loppet av en halvtimme, timme är nivåerna mångfaldigt ökade. Av någon anledning som vi inte känner till så saknas LL37 i kroniska svårläkta sår. Så vi ser alltså det här som en tillsatsbehandling för att få ett kroniskt sår att återta formen av ett akut sår. Vi applicerar den här produkten i samband med den ordinarie såromläggningen som de här patienterna får. De allra flesta patienter som har ett venöst bensår får det man kallar kompressionsbehandling. Det innebär att man uppsöker en vårdcentral eller får besök i hemmet av en sjuksköterska som faciliterar med såromläggning, lägger på tryckförband på de här såren. Så i samband med den rengöringen man gör så kan man också applicera vår ropocamptid-produkt. Idag är den här produkten, precis som ensereptidprodukten, en tvåkomponentsprodukt som måste tillblandas före varje applikation. Och i det här sjukdomsområdet då, där vi pratar om upprepade applikationer så tror vi att det är viktigt för oss att utveckla en singelkomponentprodukt som inte behöver tillblandas. Det här har inte varit något problem för oss i våra kliniska studier för där gör man allt väldigt kontrollerat. Men i en framtida kommersiell miljö tror vi att det är viktigt att ha en produkt som är mer användarvänlig än den vi har idag. Så det här är ett arbete som vi alldeles nyligen har gått igång med. Vi har nyligen under slutet av förra året avslutat en ganska stor fas 2B-prövning av ropocamptid. Studien som kallades HEAL-LL37. 144 patienter från Sverige och Polen som genomgick en
trestegsraket. Första delsteget är en så kallad run-in-fas där alla patienter behandlades med placebo. Och den fasen har man med därför att ett antal av de här patienterna som kommer in i en sån här studie har inte riktiga kroniska sår, utan det handlar bara om underbehandlade sår. Och de börjar då oftast läka väldigt snabbt på enbart placebo. De vill man inte ha med i studien, för det är felaktig grupp helt enkelt. Därefter har vi haft 3 månaders behandlingstid och sen 4 månaders uppföljningstid för att försäkra sig om att de här såren inte återuppstår om de har läckt ut helt. Det mest påtagliga fyndet ifrån den här studien var det att i den grupp patienter som hade stora venösa bensår, sår som i litteraturen definieras som stora i regel 10 kvadratcentimeter eller större, så i den gruppen såg vi genomgående ett påtagligt behandlingsvärde utav ropocamptid. Om vi tittar i grafen längst till vänster så ser vi att den optimala dosen utav ropocamptid resulterade i att 3 gånger fler patienter nådde komplett förslutning utav sina sår i relation till placebo. Och i mittengrafen ser vi samma mönster, alltså att cirka 3 gånger fler patienter nådde 70% i sårförslutning jämfört med placebo. Och i grafen längst till höger så ser vi att den genomsnittliga sårläkningshastigheten var 4-5 gånger högre hos de patienter som fick den optimala dosen av ropocamptid. Så det här är alltså statistiskt signifikant, det är medicinskt signifikant och det är ett mönster som påkallar eller påvisar ett påtagligt potentiellt behandlingsvärde av ropocamptid i den här gruppen patienter. Hur många patienter är det då som har stora sår? Ja, ifrån flera populationsbaserade prevalensstudier så pekar emot att kanske storleksordningen 25-30% utav alla patienter som har ett VLU har ett sår som är 10 kvadratcentimeter eller större. Det är alltså en fjärdedel ungefär. Men 75-80, kanske så mycket som 85% utav den totala vårdkostnaden för VLU ligger i just den här gruppen. Och det är därför att de här patienterna med stora sår har en högre genomsnittlig behandlingskostnad per vecka och per månad. Och den aggregerade behandlingskostnaden blir väldigt mycket högre eftersom de här såren tar så pass mycket längre tid att läka. Så vi tror att en effektiv behandling i just det här området är det som skulle vara allra värdefullast för marknaden. Och vi tror att det skulle finnas utomordentliga förutsättningar att etablera en ny premiumprissatt produkt förutsatt att vi kan visa den typen av data som vi har sett här i fas 2 i större registreringsgrundande studier. Kort då vägen framåt för ropocamptid-projektet. Rent tekniskt så vill vi göra en del produktförbättring. Vi vill göra en mer användarvänlig produkt som inte behöver tillblandning före applikation. Vi gör en del arbete för att förbereda för framtiden. Vi kommer att tillverka en del råmaterial som vi behöver för att kunna producera kliniskt studiematerial för framtida studier, oavsett om det är vi eller någon annan som betalar för de studierna. Vi kommer att göra en del detaljerad mappning över hur vägen fram till marknad ser ut för en sån här produkt som riktar sig till patienter med stora sår. Och för det tredje kommer vi att göra en del affärsutveckling i det här projektet. Söka efter strategiska partnerskap som förhoppningsvis gör det möjligt för oss att kunna delfinansiera framtida kliniska studier. Just nu så håller vi på att genomföra en kapitalanskaffning. Vi befinner oss mitt i teckningsperioden för en företrädesemission som är fullt garanterad. Vi avser att emittera lite drygt 24 miljoner aktier. Priset är 2 kronor per aktie och det här kommer att inbringa 48,6 miljoner kronor. Vi avser att använda de här resurserna för 5 specifika ändamål som jag delvis har pratat om. Ett av huvudmålen är givetvis den här kliniska studien utav ensereptid vid R-bildning. Vi ska också göra en del produktutveckling i ropocamptid, den här singelkomponentprodukten. Vi förvärvar en del råmaterial och läkemedelsråvara som vi kan använda för att tillverka framtida försöksläkemedel. Vi ska bedriva
affärsutveckling med syfte att finna partnerskap i båda våra projekt. Och vi ska ägna oss åt att göra en detaljerad karta över de framtida stegen som krävs för att nå marknaderna med de här två produkterna. Täckningsperioden slutar den 17 juni och vi räknar med att styrelsen kan ha sitt tilldelningsbeslut den 22 juni, alltså strax före midsommar. Så för att kort sammanfatta var vi står idag. Vi är alltså ett innovationsbolag som adresserar två områden med påtagliga medicinska behov, alltså områden där det idag inte finns förskrivningsläkemedel. Vi adresserar marknader som är stora och som är snabbt växande. I fallet med R-produktmarknaden så räknar man att den kommer att ha dubbelsiffrig procent tillväxt under de kommande 10 åren. Och i fallet med marknaden för kroniska sår så räknar man med att den har 6-7%. Det är alltså 2-3 gånger högre tillväxttakt än vad man ser i den ordinarie läkemedelsmarknaden. Vi arbetar med teknologi som är väl validerad. Vi har alltså gjort 2 kliniska prövningar i var och ett av de här projekten. Och vi har flera patentfamiljer som skyddar de här projekten. Och slutligen så arbetar vi med peptider som har en extremt hög patientsäkerhet. Sannolikheten att vi ska misslyckas på grund av allvarliga biverkningar är att betrakta som nästan negligerbar. Och vi har möjlighet att expandera användningen av de här peptiderna till andra intilliggande användningsområden. Så konklusivt vill jag säga att jag tycker att vi har helt unika förutsättningar att kunna skapa väldigt påtagliga värden i vårt bolag på medellång sikt. Tack för det. Tack så mycket. Välkommen över, Jonas. Tack, tack. Spännande, intressant. Ni har gjort en hel del, men ni har ju också en spännande resa framför er. Och med de resurser som ni nu kommer att få i form av kapitalisering så kommer det att bli än mer intressant att följa er och se vad som händer. Du antydde i din presentation här att vad ska jag säga, ni gjorde en strategiändring i ett av projekten tidigare i år. Kan du berätta lite mer om det? För jag förstår att det är rätt betydelsefullt och det är väl viktigt att vi alla får klart för oss exakt vad det innebär. Så kan du elaborera där lite grann? Jättebra fråga, för han inte utvecklade det riktigt. Det är alltså så att i projektet Ensreptid så har vi valt att byta indikation, sjukdomsinriktning. Vi har hela tiden arbetat med olika typer av R, men vi har tidigare framförallt fokuserat på den typ av R som sker inne i vävnaden. Det vi bestämde oss för att göra här tidigare i våras, det var att gå mot R som man får på huden. Och det fanns 3 skäl för det, skulle jag säga. Det ena skälet är att vi har delvis påverkats av covid i det här projektet. Vi bedömer att det kommer att vara svårare att bedriva klinisk forskning och kliniska studier mot det område som vi tidigare hade som vår huvudmålsättning. Svårt att komma in på sjukhus och kliniker. Det är 100 miljoner elektiva kirurgiska procedurer som har skjutits åt sidan på grund av covid. Det kommer att vara en flaskhals och det kommer sannolikt att vara begränsningar att få tillträde till den här typen av patienter flera år framåt. Okay. Så gör det att det skulle ha blivit mycket dyrare för oss att göra det än vad vi ursprungligen hade planerat. Vi hade behövt ha fler sjukhus på plats med stora risker för förseningar. Sen så var det 2 positiva faktorer som drev det här också. Den ena var att vi har lyckats få ett patent för användning av Ensreptid för R-bildning på hud. Det har vi inte haft tidigare. Nej. Och för det andra så har vi etablerat en produktionsprocess som vi tror är helt idealisk för den typ av produkt som vi har i åtanke. Så det gjorde att vi växlade över och man kan säga att för bolaget då så blir det den kliniska prövningen vi avser göra nu är billigare än vad den tidigare är. Så vi kommer att kunna hushålla med pengarna och nå längre än vad vi hade kunnat gjort med en betydligt större mängd kapital tidigare. Okej. Okay. Ja, men det förklarar. Tack så mycket. Vilka risker ser du i ett bolag som ert? Hänger du med hur jag tänker lite grann? Absolut. Man kan säga att
i princip alla kliniskt forskande bioteknik- och läkemedelsbolag som arbetar på utvecklingen av nya läkemedelsprodukter har åtminstone vanligen tre huvudrisker gemensamt. Den ena risken är risken för förseningar. Det här är ett väldigt hårt reglerat område. Läkemedelsmyndigheter ställer väldigt, väldigt höga krav på säkerhet och det tar lång tid att planera och alla planavvikelser, alla, resulterar i förseningar. Man har aldrig hört att det kan gå åt andra hållet, att man plötsligt sparar snabbare, ett år. Så att det finns risk för förseningar. I just vårt fall då kan man säga att det finns en sån risk för oss, men eftersom den kliniska prövning vi avser att göra nu gör vi på friska frivilliga, så är det mycket lättare att planera, för en stor del av de förseningar som man normalt får i kliniska studier är kopplade till att det är svårt att rekrytera patienter på ett specifikt schema. Okay. Den andra risken, det är risken för att man inte når efficacy, att man inte får den medicinska effektivitet som man ser i läkemedlet. Den risken delar vi med alla andra bolag. Och sen så den tredje risken, det är att man råkar ut för biverkningar som är oacceptabla och som gör att man inte kan gå vidare. Och här bedömer vi att vi har bättre förutsättningar än de flesta av våra konkurrenter. Ja, okay. Det är ju, om man sen tittar ännu längre fram, marknader. Längre fram, kommande marknader, vilka ser du som era potentiellt viktigaste? Ja. Där ni kan verka och få avsättning för era produkter? Ja, man kan säga så här. Våra produkter är relativt dyra att tillverka och därför så tror vi att det primärt är de stora traditionella marknaderna där det finns subventionssystem som är tillämpbara, där man kan ha en prissättning som är acceptabel. Så jag har svårt att se att våra produkter åtminstone initialt är applicerbarare för marknader som Indien, Brasilien, Indonesien, utan framförallt USA, Europa och Japan. Och Japan. Du, innan vi avslutar här, den här lilla frågestunden, diskussionen, skulle du kunna nämna tre stycken saker som investerare ska ta med sig från dagens presentation när man har ert bolag i huvudet och på näthinnan? Bara tre. Ja, bara tre. Bara tre. Bara tre. Vi har två projekt som vi har kommit ganska långt med. Vi alltså har fas 2-data som stödjer den medicinska hypotesen. Vi har därmed pensionerat mycket risk i de här projekten. För det andra så går vi mot marknader som är jättestora. Och för det tredje så går vi på de marknader som där det idag inte finns förskrivningsläkemedel. Vi skulle bli först om vi lyckas. Okej. Klart och tydligt. Tack så mycket för att du kom hit. Tack, och delade med dig utav framtiden. Jättekul. Tack.